En av de lite mer intressanta detaljerna med DCS många moduler, det är ju då att man har inte alltid tid att vara current på alla moduler. Så ibland får man helt enkelt göra det bästa av situationen och försöka komma ihåg hur man gör i alla fall. Men jag har flugit Viggen så jäkla mycket nu, så att kalla mig current på någonting annat än Viggen, det går liksom inte. Vi ska bara justera noshjulet där. Ska vi påbörja taxningen ut till banan. Uppdraget som jag flyger är ett ur Black Bear-kampanjen, nämligen nummer 4 borde det vara. Som jag då har satt till för att det ska vara lite enklare att hantera i single player. Vad jag har gjort då är att ta bort i princip alla flygplan som man egentligen skulle spela som spelare. Och så lade jag till en F-14 Tomcat. Och anledningen till att jag just valde det här uppdraget är för att det är ett uppdrag där man möter många varierande lufthot. Och det är en roll som F-14 är faktiskt väldigt väl lämpad att hantera. Vi ska ta vårt plan här och vi har lite AT bakom oss också. Som vi ska hjälpa till att inte riktigt skydda, men vi ska se till att fiendens attack inte stör våra styrkor samtidigt som AT-erna får maximalt utrymme att göra sitt jobb. Det är också värt att notera att fienden kommer antagligen komma med fler flygplan än militärrobotar. Så målet är helt enkelt att ha så hög träffsäkerhet med vapnen som möjligt. När vi väl har skjutit ner fiendens plan så finns det egentligen bara en sak för oss att göra och det är att stiga hem. Vi kan ju försöka ladda om, men tidsmarginalerna är oss inte det på den. Det kan vara så att vi sticker till Grimms och gör det, men vi får se. Jag tänker inte ta ett slutgiltigt beslut i frågan innan jag vet hur situationen ser ut. Så vi ska köra takt med Jester som är på marken. Radio. Till att vi har Overlord inne på radiokanalen, är det Bussy Jester. Utmärkt. Det vill egentligen ATC:n på Anapa att vi ska hålla positionerna, men vi taxade fan före A10-planen, så jag anser oss ha företräde. Radion är inställd på 251, vilket är AOX position. Så mellan F-14s egna radar och kunnige radaroperatör i baksätet. Samt den E3 som flygvapnet skickat upp så borde vi förhoppningsvis ha goda möjligheter till att hitta måltavlor. Bonuspoäng förresten, för den som kan säga vart målningen på flygplanet kommer ifrån. Vi förbereder det här planet för start. Vi drar iväg så fort som möjligt så slipper vi vara i vägen för A10-erna. Då är vi iväg.
Dodge 1-1. Overlord. Bra 102 for 260 at 26,000 hot. Vårt uppdrag är nu att lägga oss i bana kring staden Krasnodar och där försöka vara så hjälpliga som möjligt med nedkämpning av en lång rad fiender. Och solen håller precis på att gå upp och vi kan vänta oss att fienden kommer befinna sig i olika hastigheter, olika flygplan, olika allting helt plötsligt. Helt enkelt. Men först av allt så måste vi ta ut landmärke Krasnodar, vilket ligger på det här hållet. Vi kommer att flyga tills vi ser Krymsk flygbas. Och därifrån fortsätta till Krasnodar helt enkelt. Friendly, 075, 38 miles, Angels 4. Fattigt. Gå över till yes, och så kör vi tv-läge. Vi klottrar på. I övrigt ser allt bra ut. Friendly 3 ship, bra, 080. Angels 5. Ingen är på automatiskt. Okej, vi kör en kalibrering. Roger. Got him spiked. Target 34 miles. Watch it, buddy. Det är lugnt. Jag vet att det är en buddy. Jag vill bara ha en kalibrering av systemet. Målet verkar vara en rysk Su-25. Vi kan stiga lite till så att vi tar ut avståndet. Och så begär vi... Våra ryska allierade får helt enkelt ursäkta tilltaget. Men det var nödvändigt att veta... på ett ungefär hur vår radar fungerade under omständigheterna. Vi kontaktar Overlord och får en översikt. Overlord, Dodge 1-1, request bogey dope. Dodge 1-1, Overlord, bra 100 for 200 at 26,000 knots. Okej, 100 för 200. De kommer in fort. Till att ta ut lite mer höjd här. Det ligger bättre till inför genskjutningen av... Tanken är att spärrbanan kommer ligga någonstans i närheten av Krasnodar sjö. Och den kommer vi genom att helt enkelt bara följa floden föröver. No, sir. Okej, så tydligen finns det antingen så vill Jester inte låsa på planet föröver, eller så finns det inte ett plan föröver. Jag gissar på att vi inte ligger i helt rätt riktning för att nedkämpa ett fientligt plan.
Vi har dessutom Krasnodar och sjö precis rakt föröver om jag inte är helt fel. Det är i alla fall inte våra Krasnodar ligger för oss där. Ge motorerna lite mer kraft. Ligger bra till här uppe. Och så sakta ner igen. Det är 740, kommer in högt snabbt. Jag tror vi har några av våra egna plan där nere. I så fall är det Krasnodar som ligger nedanför oss vid floden. Vi påbörjar vår första del av barcapen uppe vid Krasnodars sjö. Vi följer sjön och så kollar vi helt enkelt vart banditen befinner sig när vi väl är ovanför i toppen av sjön. Massor av saker brinner i Krasnodar och facklor från ur 25 år. Manpads där nere, så vi ska inte flyga allt för nära. This is it. Missile, 1 o'clock low. Break left. What? Jag tror jag har sett en robot någonstans, men jag tror inte den kan vara riktad mot oss. Jag tror den är riktad mot flygplanen. Vi befinner oss visserligen över Manpad Country, men jag har lite svårt att tro att de kan rikta in en Manpad mot oss när vi flyger så här högt. Overlord, Dodge 1-1. Request bogey dope. Dodge 1-1. Overlord. Bra, 093-4100 at 26,000 knots. Unable, man! Jester ser fortfarande inte målet som ligger 093. Vi justerar kursen lite till och ser om man kan se det då. Missile, 4 o'clock low. Break left! Där, jag ser roboten, men den går inte mot oss. Unable! Unable! We have a bandit. 090, 74 miles. Copy. Got him locked. Jag fattar. Jag har låst på honom. Target, 71 miles. Luftstridsläge är på. Vi har Phoenix-robotar redo för insats. Avvakta. Dodge 1-1, Overlord, pop-up group 120, 418.
at 1500 hot. Vi fortsätter följa den här kontakten tills vi kommer lite närmare. Target 59 miles. 59. Vi har två stycken Phoenix-robotar, så jag hoppas jag vill identifiera vad det här är så att vi inte stressar bort någon av dem. Det är lite otur om vi skickar iväg en robot värd väldigt mycket pengar mot ett mål. Kommer in hit. Vi ökar farten under några kritiska sekunder för intercept. Jag ser målet. Det kan vara en backfire. Target 39 miles. Vi ger den lite till innan vi skickar iväg en Phoenix på den jäveln. Jag vill vara säker med mina träffar här. Robot iväg, robot iväg, robot iväg. Miles. Nu jävlar. Dodge 1-1, overlord, pop-up group 166-43. Vi har en pop-up group också. Vi bekräftar att Phoenix-roboten har gått på målet bara. Men så... Target 15 miles. Du må vara snabb backfire, men inte tillräckligt snabb för att komma undan en Phoenix. I lost lock. Bra där, Jester. Du skulle... Jag hade blivit förvånad om du hade förlorat låsningen på den punkten. 177 för 3-5. Can't do that. Ser jag kurs någorlunda 177. I can't do that. Dodge 1-1, overlord, pop-up group 1B143. 181. No can do, boss. Är de för långt för oss då? De verkar vara på 1500, så uppenbarligen så flyger de väldigt, väldigt lågt. Kan bli ett arbete för Sidewinders och kanoner. No, can't do that. Overlord, Dodge 1-1, request bogey dope. Dodge 1-1, overlord, bra 195-428-6 at 1-9-5. I can't do that. Det måste vara mycket lågt här. Not at all. Det
det när du har kontakt på mål förare. Overlord, Dodge 1-1. Request bogey dope. Dodge 1-1. Overlord, Brock 212, 425 at 1500. Cold. Perfekt. Vi borde inte gå för långt ner heller. Jag vet inte så mycket manpads i området. Unable. Jag tror vi har börjat komma lite för nära fiendens flygplats. Det där är Makeup. Om vi ligger så här nära Makeup, då ligger vi långt bortom vad våran patrulleringsrunda egentligen borde vara. För att inte tala om att vi ligger inom räckhåll för fiendens luftvärn. Bandit, 230, 27 miles, 1600. Där är 230. I can't do that, boss. Fight's on! No can do! Jester, kan du bestämma dig för om du kan se dem eller inte? Overlord, Dodge 1-1. Request bogey dope. Dodge 1-1. Overlord, bra. Unable. Vad det än är vi har framför oss så kan Tomcatens radar inte plocka upp den. Gå av i klaren och se om vi får en bättre bild. Overlord, Dodge 1-1. Request bogey dope. Dodge 1-1. Overlord, bra 250, 422 at 1500. Cold. Can do that. Stiger och låter de här personerna vara för tillfället. Det är bra övning i alla fall att inte bara langra robot efter robot efter robot, utan också behöva tänka lite på vart jag flyger någonstans. Dodge 1-1. Request bogey dope. Dodge 1-1. Overlord. Bra 252-420 at 1500. Cold. 252-420. Vi prövar. No can do, sir. Efterbränningskammaren. Roger. Locking. Jag har fattat. Jag har honom. Target 19 miles. Kan du se vad det är för någonting? Vi ger honom gåvan av en Sparrow i alla fall.
exakt angivelse av avståndet du tar dem. Dodge 1-1, Overlord, pop-up group 059-4287 at 1500 hot. Er sattyg i luften. Dodge 1-1, Overlord, pop-up group 089-4285. Target 15 miles. Det borde vara nära nog. Dodge 1-1, Overlord, pop-up group 089-450 at 1000, flanking. De där är i alla fall inte mina robotar. Så mycket kan jag säga. Target 15 miles. Dodge 1-1, Overlord, pop-up group 089-450 at 1000, flanking. Jag tror vår robot har tappat energi. Men A10-erna kommer verkligen lay down the smack här på fiendens stridsvagnar. Ah, ja. Dodge 1-1, Overlord, pop-up group. Target 14 miles. Vi väntar tills vi har åtminstone 10 miles bort. Ja. Försöker vi plocka dem då. Våra vänner där framme verkar uppenbarligen på ett rätt hög fart. Vi kan inte riktigt ha fyra Sparrow-robotar som är för det riktigt ännu. Target 12 miles. Efter tills vi är 10 bort. Vi har redan slösat bort den robot på mark. Jag vill slösa bort den till. Okay, switching to PFTT. Robot iväg. That's a flogger. Ja, för att... 2500 hot. Here we go again. Knappade vi låsningen. Oh, got him, splash! Overlord, 12 o'clock low. 1 o'clock low. 1500. Stay rudder. 4 o'clock low. 2 o'clock low. Utgå från att det finns flera av dem. 5 o'clock. 3 o'clock. 7 o'clock. 5 o'clock. Dodge 1-1, Overlord, pop-up group. 094-480 at 1000 flanking. Vi kommer runt. En av dem. Jag ser två av dem. Line him up, he's right in front of us. 12 o'clock. No, sir, unable. 12 o'clock. Ser en av dem. Dodge 1-1, Overlord. Look at the sideliners. 12 o'clock. Box 2. I fell in the middle. 12 o'clock. 12 o'clock. Splash! Add me there. At 2500 flanking. Fuck. Dodge 1-1, Overlord. Merged. Jo, tack. Jag ser dem. Täckta ner lite, går in lugnt, riktigt. Se om vi inte kan ta de här med knapparna. Ah, de har fyra raketer på någonting på marken. Dodge 1-1, Overlord, bra, 092-450 at 7000 hot. You got this! Shoot him! Closing! Dodge 1-1, Overlord, pop-up group, 008-42 at 2000.
And it's just the troop one i alla fall. Dodge 1-1, Overlord, pop-up group 21741 at 1000, call. Good flying, we're on a 6, closing. De där träffarna får räcka, vi går på nästa. Vi skadade honom i alla fall. Shit, get rid of him, he's right behind us. Go get him, man, closing. Jeff, Jeff. Vi går runt på nummer 2. Vi avslutar jobbet. He's under 12. Ain't gonna get better than that. Jag håller med dem. Han skjuter ut sig. Jag ser det igen. Han skjuter ut sig. Right in front of you. Closing. Fyra mindre oavsför. 2 o'clock. Overlord, Dodge, 1-1. Request bogey dope. Bogeys, front foot. 6 o'clock. 5 miles. 1-7-1. Jag borde sett dem, tycker man. Bekräftat frogfoot. Bekräftat att det är fiendens frog. Overlord, Dodge, 1-1. Request bogey dope. Dodge, 1-1. Overlord, bra. AWACS verkar tappa kontakten med de frogfoot vi såg i alla fall. 103-27 är nästa kontakt i alla fall. Håll utkik efter spår efter fiendens aktiviteter. Det vi befinner oss just nu där. Gör en sväng i det hållet och så snackar vi med AWACS igen. Overlord, Dodge, 1-1. Request bogey dope. Dodge, 1-1. Overlord, bra, 112, 419, at 7000. At the 2. Dodge, 1-1. I can't do that. Party time! Unable! Dodge 1-1, Overlord, bra, 148-450, at... There's a bandit! 115, 11 miles. Dodge 115. Overlord, bra, 148-450, at 13,000, hot. Roger that. Got him locked! Switching to pulse lock mode. Bandits, SU-25, 12 o'clock, 4 miles. And Phoenix evag. 12 o'clock, 12 o'clock. Phoenix a little overkill mot de här målen, men vi kör på det. Splash! 12 o'clock, the bandit is... Jag ser dem. Tre plan, tre robotar. Thank you.
1 o'clock high. Ten o'clock high. Not able. Can do DM and roll. 8 o'clock high. Wilco. Shoot him, he's right there. Closing. He's trailing us. Tanks are gone. We're on a six. Good job. Closing. Vi fick kanonträffar. Oklart om vi lyckades. Det är två fiender kvar. De har fyra robotar. De flyger in i eldstormen från. Vi träffar det, vi träffar det, ser det igen, vi träffar det. Skjuter ut mig, skjuter ut mig. Får jag gissa så flög vi för nära en manpad. Det fanns väldigt mycket manpads i området och jag tror att det var det som visade sig vara för mycket för oss.